in här i gladiatorerna. Två stycken killar som är så greppsäkra och så starka. Det avgörs faktiskt bara sista 2-3 metrarna. Då Rasmus slinter lite med vänsterfoten och bäst lägger först upp. Grymt! Vi ska kolla på en sak. Flottarna är ju så starka och får in armarna under motståndarna. Där kommer vänsterarmen in och när den väl sitter, då är det kört. Han ser inte hindret. Det är där det tar lite stopp upp och vänder på kanten. Och så bumpar han bort 100 paneflexer så rätt som helst. Ja, vilken utmaning.